You're fast. Oh, jag fastnar. Oh yes! Oh, vänta lite, kom igen. Oh, så ja. Okej, okay, jag tror inte, jag vill inte... Okej. Jag vet, alltså, du ska bara se hur långt jag kan krypa. Det är fan sjukt, kolla. Titta ut! Kan inte du göra det? Du får krypa lite längre. Åh oh, nej, se inte att du fastnar. Okej, okay, du kryper bak. Jag såg. Okay, jag tror vi ska sluta leka. Ja, men fast vi kan fortfarande stanna. Åh, oh, roligt det är att jag hittade dig. Jag bara gick hit liksom, så vilket gömställe nu då. Det tänker man blir jag, man bara, okej. Okay. Gömmer sig så liksom. Men du kan du knappt, kan du säga 7, 8, 9, vad de gör. Ja. Ja, nej, nej. 7:an gör medkit. 8:an gör first aid kit. Och 9 bandage. Oh, okej, okay, okay, nu kommer det här. Okej, okay, okej. Okay. Nu ska vi se, vad är nästa? Åh. Oh. Mm. Det finns ett litet skjul precis utanför. Vi skulle kunna sitta i det tills gasen kommer. Och här var vi lite exposed, märkte jag. Jag är rädd att folk är i de här husen dock.